Ja, vi har inte fått hit den mängd officerare som vi önskade. Det har vi inte fått. Hur ser du på det? Ja, det är ju naturligtvis beklagligt, men det beror ju på att officerarna inte har flyttat från orter där verksamheten har lagts ner. För tillfället saknas det 80 officerare i Skövde. Med flera värvningskampanjer har garnisonen försökt få personal att flytta hit, men få har valt att nappa. Under Björn von Sydows besök ägnades mycket tid åt att visa den senaste militära utrustningen. Men problemen att hitta personal överskuggar verksamheten. Och nu oroas även Björn von Sydow av personalbristen. Det är naturligtvis en brist att det inte har varit fler som velat gå över från de regementen som vi ska lägga ner. Tycker du att Skövde har gjort allt de kan för att få hit personal? Det är svårt för mig att säga. Jag hoppas att det går att göra en del till, för fortfarande så finns det nog en del möjligheter. Ja, dels kommer vi att försöka öka rekryteringen så mycket som möjligt. Vi kommer att se över om vi kan korttidsanställa reservofficerare och kanske vanliga värnpliktiga som hjälpinstruktörer. Vi kanske kan ersätta med civila i vissa fall. Det finns ingen risk att hela det här försvarsbeslutet går om intet på grund av att man inte kan få fram den personalen som krävs? Nej, det ser jag inte alls som möjligt.